Han borde ta och kolla sin prostata. Ta sig tid att kolla upp en trasig tand. En rinner ut som tjatar, men vi är nog allt för lata och vi låter saken rinna ut i sand. Vi får nog skörda det vi sår, men resultatet väntar nog i några år. Så vi kan fortsätta att njuta, vi kan fortsätta uppskjuta och låtsas som om nuet kan bestå. Saker tycks så vind i seglen och bäras fram som genom ren magi. Men så funkar inte världen, varken pennor eller svärden, för man flyttar saker utan entropi. Det blir nog bättre nästa år. Jag har slutat räkna mina gråa år. De blev lite för många för att slita av de långa. Jag får acceptera vad som för sig går. Långt lättare att gnälla än att göra någonting konstruktivt. Men vad fan ska man göra? Världen skriker i en söra och misströstan kommer ax och instinktivt. Och när poletten trillar ner är det allt som oftast alldeles för sent att göra något åt saken. Så jag får ligga vaken och försöka skratta åt hur vissa andra ber. Att vara människa är att vara splittrad mellan önskedrömmar och realitet. När det ena och det andra lägger krokben på varandra blir det plattfall för vår tankeverksamhet. Om du har barnatron trots allt vatten som passerat under bron, då får jag gratulera till hur fantasi kan fabricera upp en sådan barnslig illusion. Om världen tycks dig grå bara för vi börjat att förstå, när det blott adderar till skönhet vi observerar och att tankeverksamheten gått i stå. Jag glömde nästan ta farväl innan vi går mot varsin grav. Om du lär dig något om världen på väg mot till affären, då vet du nog att den aldrig blir av.